Då kör vi igång direkt. Jag hinner ju knappt ändra. Okej. Då ska vi se. Vi har Bredbandsbolaget mot IKEA. 0-0 står det. Och så hinner vi uppdatera alla de här. Vänta då. Muffe som är Terran mot Scoop som är Zerg. Sådär. Ser mycket bättre ut, va? Jag ska bara dubbelkolla till det rätt. Sådär, jajamän, det blev jätterätt. Då har vi alltså längst ner till vänster röd Terran. Spelar för Bredbandsbolaget som i sin tur spelar för Ekpat. Har vi ingen mindre än Muffe, även lagkaptenen för Bredbandsbolaget. Högst upp till höger blå Zerg spelar för IKEA som i sin tur spelar för Rädda Barnen. Har vi Scoop. Scoop är deras stjärnspelare. Och ja, vi får helt enkelt se om Scoop kan skrälla lite mot Muffe. Det är lite diskussion här i chatten om att de pratar, ja, Muffe är före detta CS-proffs som numera har sadlat om till att bli en StarCraft 2-proffs, för man är ju ändå proffs när man spelar i AWGL. Det tycker jag. Ja, vi hade en follow-kamera på stenklumpen där. Inte så jättespännande att titta. Men här kommer overlorden för Scoop. Detta ser Muffe. Och nu är man en riktig ivrig Terran-spelare. Då kommer med första marinen gå ut och jaga de här overlordsen. För du kan få både den och den utan problem. Och det är inte roligt för en Zerg. Vi kör både gasen och spawning pool innan hatchering, vilket vi kommer antagligen mest roligt att se speedling här. Vi skulle kunna tänka oss se även en baneling bust av Scoop faktiskt. Men detta ser Muffe. Muffe ser gasen, han ser spawning poolen, han ser ingen hatchery. Han vet ungefär vad som kommer att komma. Och då är frågan, vad kommer Muffe att göra? Han tar sin första marine in i basen. Han kommer inte gå ut och jaga overlords. Det är lite synd, jag tycker om när folk gör det. Men visst, han kan samtidigt hindra den här dronen från att, ja, skulle jag säga det, göra en extraktor, men nu hann dronen göra det. Nu, det Scoop kan göra är att köra en cancel på den här och försöka få en till liten scout på vad som händer här. Får vi en factory färdig, ska vi se om vi ser en reaktor på den här baracken, så att han switchar sen och går heliums. Men det ser inte så ut. Nej. Eller? Jajamän, där kom reaktorn. Och Scoop har då 100 gas färdigt. Metabolic boost är på gång. Sluta mina gas. Tillbaks in på mineralerna. Och gör sin expansion. Nu, det tråkiga för Zerg är att när hatchrain håller på att kläckas, eller äggkläckningsapparaten, är anstalten, som vi så fint översatte den förra säsongen, eller förra avsnittet, ser nämligen inte det här. Men nu räckte det. Han kan faktiskt, han kan inte bita sönder den där. Men Muffe inser att okej, jag har inga marines i närheten. Jag kan aldrig fylla min bunker. Jag kommer aldrig kunna försvara det. Jag struntar i det. Han lämnar bunkern. Han förlorar SCV:n. Och samtidigt så kommer Scoop att trycka upp med lite linsar. Och det här kan faktiskt bli rätt så effektivt för Scoop. Beroende på hur väl han kan utföra detta. Vi har reaktorn färdig för factoring, så vi kommer pumpa upp lite heliums här, och de kommer vara alldeles utmärkta mot de här fyra stycken speedlings. Så de kommer få en surround på en av helionen, och han kommer faktiskt, nej, han får inte helionen. Han tappar en liten ling, men det var ju fyra stycken till att börja med. Och så fanns den här. Han kom magiskt från ingenstans, den här lingen. Men Scoop drar vidare sina drones ner till sin expansion, får upp en spinecrawler, och det behövs väldigt mycket mot just Helions. Nu är det viktiga också, det är att få drottningar och parkera drottningar lite här vid rampen, för att om Heliosen kommer in här så blir det lite jobbigt mot de här dronesen här uppe. Helions kan göra fantastisk skada mot drones. Och Muffe fortsätter pumpa upp lite Helions och även förbereder sin expansion här, som är alldeles snart färdig. Bangling Nest är på gång för Scoop. Och ja, nu är vi tillbaks på gasen och det bara pumpar upp. Scoop tänkte, jag försöker kolla, kan jag en baneling bust? Han ser Helions, tänker såhär, jag kommer inte stressa upp det här, vi drar upp min ekonomi, sen kan jag försöka. En till gas för
våran kompis Scoop och lite fler helions för Muffe. Vi har 4 stycken helions som kommer röja upp kartan här. Det som hjälper med helionsen också att han kommer hindra Scoop för att göra någon möjlig creep spread. Det är inte säkert att han gör det, men vi ser Scoop såg Scoop, ja Scoop såg dessa helions. Han makade på dem så han får en surround med dem och det här var riktigt tjusigt av Scoop. Han får samtliga helions. Jajamän, åh oh, så riktigt. Ah! Det där var så well played av Scoop. Åh oh, så fint. Han såg heliosen komma tack vare att han har det här tornet här med sina 4 links. Han backar undan med sina links, han tvingar heliosen att komma upp och börjar sniffa lite på spinecrawlen. Sen kommer de här bakifrån och säger, oh baby, you ain't going nowhere. Muffe har sin expansion färdig och nu måste Scoop börja tänka, okej, okay, 2 expansion eller 2 mot 2 baser, måste börja agera, måste göra någonting. Om han är, han såg bunkern, eller han såg supply depot, han kan börja känna på sig att okej, visst, en expansion är på G. Han vet inte om att den verkligen finns där dock. Muffy i sin tur har hyfsat koll faktiskt på vad Scoop har. Det enda han har missat, det är Spire. Men han såg att Layer var på väg och Roaches lär inte vara Scoops val. Så han kan nästan chansa sig till att det kommer bli Spireling, eller Spireling, Mutaling som kommer. 2 stycken helion som hjälper honom att scouta lite. Han kommer se den tredje här och Scoop är redo med sina links för att stoppa de här 2 helionsen och helionsen springer hem och de kan faktiskt flyva hem. Men väldigt viktig information för Muffe som nu får veta att en tredje är på gång. Kan samtidigt andas ut lite. Han vet att okej, om han expanderar till en tredje, då kanske jag har lite andrum just nu till att få upp mina med ytterligare. Han har steampack på gång och 1-1 är påbörjat. Vi har alltså pneumatized carapace. Det är väl att precis, de ska åka mycket fortare. Vad heter de? Overlordsen. Att förflytta sig snabbare. Det hjälper ju honom väldigt mycket när han ska scouta, när han ska offra de här overlordsen och flyga över basen för att få veta vad som händer. Det borde vara hyfsat läge för Scoop att göra detta nu. För att se, vad har han för information? Han har inte mycket information. Han skulle vilja se den här starporten. Och absolut att Muffe behöver den. Då är... Det som är frågeställningen nu är egentligen, för det första, Muffe är ju favoriten i den här matchen. Det är en masterspelare mot Scoop då som är Platinum. Men Scoop är på gång. Han har varit IKEAs främste spelare, tagit hem väldigt många vinster. Och han kan komma och skrälla nu. Vi ser att han spelar fruktansvärt bra. Han har map control som heter Duga. Han har de här jättesnabba overlordsen som är överallt. Han har mutalisker på gång. Han har även 1-0 snart i sina mutalisker. Och även om Muffe nu har siege mode färdigt, han har steampack färdigt alldeles snart och 1-1, så har Scoop hyfsat position just nu. Ekonomin, ska vi kika hur det ser ut. Vi har betydligt, hyfsat bättre ekonomi för Scoop. Och där kommer det några banelings. Nu ska vi se vad han kan åstadkomma med detta. Vi ser, det är en sjuk APM på Scoop. Titta, va? Som sagt, det här är inte ens, det är ännu högre. För det här är APM baserat på Blizzard-minuter. Blizzard-minuter är lite snabbare än våra minuter. Vilket inte märktes i Diablo 3-släppet. Men Muffe backar dem med sin armé. Och går tillbaka med sin armé. Kanske var lite missklick där. Men just nu skulle Scoop passa på att anfalla där. Han hade kunnat åstadkomma mycket skada just eftersom de här siege-chansen är inte i siege-mode. Och nu har Scoop lite läge, men nej. De där heliosen, snabba heliosen, scoutade ordentligt där. Hindrade faktiskt Muffe från en enorm katastrof där. Han kunde ha förlorat samtliga av de här marinesen. Och nu, tänk om det var en Baneling landmine här. Boom! Han gör en scan lite längre fram. Han ser vart fienden är. Okej, okay. Han vet att han förmodligen åkt hem. Och nu tar vi ytterligare beningsar. Flera marines. Och nu är det verkligen vem som kommer att kunna styra det här bäst. Vem kommer mikra sin armé bättre än den andra? Åh, det här var fint. 2 stycken marines som stimmas för att kunna scouta lite mer i förväg. Ser en bailing här. Och nu väljer Scoop att gå fram och det är bra för det är inte siege mode, men han anfaller inte siege mode. Han måste använda siege chansen. Och Bailing får kontakt men inte nog mycket med marinesen. Vilken fin split av marines.
från Muffe, vilket gör att de här mutaliskerna får absolut inte det spelrummet de hade behövt där. Och de här marinesen kommer faktiskt kunna rensa väldigt, väldigt mycket där. Det där var en stor vinst för Scoop. Han var lite för sörlig där, han ångrar sig där, han tvekade lite mycket. Och den här expansionen kan faktiskt ryka nu. De här mutaliskerna bör inte gå in mot de här marinesen. Han behöver speedlings, men han går in med sina links istället och ouch, det här kommer göra ont för mutaliskerna. Ytterligare marines kommer och Scoop gick från att ha en ganska schysst stabil kontroll över kartan, så har nu Muffe plötsligt tagit tillbaka den här. Han förlorade inte expansionen, visst, men de här marinesen kommer göra fruktansvärd skada. Vi har många overlord som kommer ryka, han måste rädda dem, och det är en enda sted, lilla Baneling. Det räcker inte med Baneling. Scoop hade behövt så många fler Banelings. Har han och fler? Nej, han har inga Banelings någonstans. Och han måste dra varenda drone här, och det kan inte riktigt räcka det här för Scoop. Muffe lyckas faktiskt vända det här, och det såg väldigt bekvämt ut för Scoop, men Muffe gör en väldigt, väldigt fin push här. Han kunde hålla Scoop borta, och där blir det 1-0 till Bredbandsbolaget, och Scoop, som är då Ikeas stjärna, får se sig besegrad av Bredbandsbolagets kapten.